Het is toch een half stretch, ja. Het is toch een half stretch, ja. Nee. Det här är inte du. Men jag såg någon lite längre ner. Ja? Längre fram? Jajamän, lite längre ner bara. Ja, vad roligt, jag ligger före mig själv. Det kanske man kan säga. Har du en cig? Nej, jag röker inte. Ledsen. Ja, hur fan? Har du spänn? Bara spänn? Jag har inga pengar på. Det är för fan jag. Vad fan har hänt med mig? Vad fan är jag? Är det jag vet idag? Jag är för fan skämt med dig! Ta hit mig! Vad fan? Nu stannar du! Vad helvete! Bort för helvete! Bort med mig! Bort med mig! Ta bort mig! Vad i helvete gör jag? Nej, nu ligger jag jävla stopp! Lägg om! Nej, för helvete, godegud! Hur fan! Jag hatar mig! Lägg bort mig, för helvete! Smash, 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 smash.